Var sjätte år beger vi oss ut långt, långt, långt ut på landet för att bevittna derbyt mellan Klågerup och Bara, som alltid står Göran och håller vakt i entrén. Redan efter några minuter tog Bara ledningen med 1-0 på ett skott som inte såg helt otagbart ut. Men det skulle visa sig att även Klågerup hade fina högerfötter i sitt lag och framförallt kamratskap och stöttande. Det var Bara som hade flest chanser i första halvlek. Men det stod ändå 1-1 i paus sedan Klågerup på något sätt, frågar mig inte hur, hade kvitterat. Och det blev en derbyfight andra halvlek. Och här bevittnar Klågerup Ultras, som är på aggressivt humör, satte sin prägel på matchen. Det gjorde även domaren, som inte tog något skit, speciellt inte bollar som sparkades iväg sent och dessutom fick protester för det. Här kommer Sveriges rakaste gula kort. Bara hade inte bara tiki-taka-spel, de kunde även kasta in kast ohyggligt långt, och den här gången resulterade det med 2-1. Avgjort, tänker ni? Icke, tänkte Klågerup-spelarna. För även om Bara skickar in nykissade och pigga avbytare i andra halvlek under instruktioner från ledare i Lidl-sockor minsann, så var det hemmalaget Klågerup vars mastercoachning fick avgörande konsekvenser. För i en Klågerups kraftsamling under slutminuten och med hjälp av gästernas kanske lite fumliga målvakt så kunde Klågerup inte bara kvittera utan även göra 3-2 i slutminuterna, gå åt karriärens första seger sedan Roberto Carlos klivit in och spelat mittfältare de sista 5 minuterna. Raikel Rodriguez kom in med ett magiskt inhopp de sista 10 minuterna här och vinkade entusiastiskt till sina supportrar. Du är med i TV här nu, hörru. Beskriv era sista 5-6 minuter i den här matchen, där du kom in och det jag gjorde. Jag kom in och så var det hög press. Matchen skulle vinnas oavsett. Jag gick med 3 poäng liksom. Alltid bra med vinst första match. Har man lite mer självförtroende till kommande matcher. William Roberto Carlos Svehög, efter 3-2-målet, berätta om struten. Jo, men jag fick med en bra träff där, så kände att den här kommer att gå in. Okay. Gjorde han också. Ja. Är det sånt du brukar syssla med, avgöra derbyn i 89 sådär? Ja, det har blivit så nu. Det blev så idag. På just det här sättet också? Ja, det var härligt. Hur firar man då? Jag blir hemma och tar en öl. Vad tycker du annars om er insats idag vid 90 minuter? Jag tyckte vi kämpade på bra. Vi gav oss inte. Och vi körde på till matchen var slut. Men Bara hade ett slags övertag på er ganska länge i matchen. Och rättvist ledde vi med 2-1. Ja, vi är vana vid underläge nu vid denna tiden. Så vi känner att det är kul att ligga i underläge och vända det igen. Hur ser framtiden ut för Klågerup den här säsongen? Bra start på säsongen, så jag hoppas det blir bra. Elias Ingmarsson, surtorsk i derbyt mot Klågerup, summera. Ja, men det var väl en riktigt tråkig match. Kom hit och är laddade, men det gick inte riktigt hela vägen här. Men ni har någonting i ert lag som symboliserar det finaste inom svensk fotboll. Långa inkast. Absolut, viktiga. Hur har du kommit på att vi är bra på det här? Men jag vet inte, det har väl testat sig dit, tänker jag. Och en gång så, eller först gången vi testade så blev det mål. Sen efter det så har det blivit att vi har fortsatt. Men har du tränat någonting specifikt på det? Nej, det har jag inte gjort. Det ser ju ut som att du kastar en liten kula liksom när de andra inte kommer 10 minuter. Jo, men den kommer en bit, det gör den, absolut. Vad betyder det för ert lag? För så fort ni får inkast runt straffområdet så flyttar ju 10 man in i boxen. Ja, men det är ett viktigt sätt att skapa målchans såklart. Så att vi försöker dra nytta av det. Idag gjorde vi inte riktigt det, men det blev ett mål i alla fall. Det kunde blivit fler. Mm. Ja. Hur ser du på fortsättningen för säsongen för Bara GIF? Vi får steppa upp, får vi göra, om vi ska ha någon chans här. Målet är att inte ligga kvar i sexan längre, så vi får steppa upp. Då får ni få mer inkast i början. Ja, men exakt, verkligen. Göran Nilsson, det var ett tag sedan Klågerup slog Bara senast. Kommer du ihåg när? Det var 2016 i september, men det var också senast vi mötte dem, så det är inte så konstigt. Hur känns det för dig? För du slog igen 3 ändå också, minsann. Ja. Jo, men det är alltid skönt att vinna, framförallt som vi har haft 2 säsonger utan vinster i princip. Så vinst och vinst i ett derby är alltid bra. Okej. Okay. Hur tycker du annars att klubben har utvecklats de här senaste 6 åren?
klubben utvecklas därför att samhället växer så att vi har väldigt bra verksamhet underifrån nu. Det hade vi lite sämre med för tidigare. Mm. Kommer några Skånesport vara på plats också då 2016 när ni vann senast? Det gjorde jag, gör jag. Ja. Vad minns du något speciellt? Ska vi ta den här korvgrillen så minns jag den. Minns jag kommentarerna om den, ja. Korven, 0. I villaområdet kring idrottsplatsen fanns det förmodligen grillar som kostar betydligt mer än min bil. Men en simpel Svensson-grill på IP gick inte att skymta. Istället rullade simpla korvar på en sådan där rullgrill som finns på Pressbyrån. Vem avgår? På riktigt. Vem? Det har inte hänt så där himla mycket i utvecklingen efter det, tänker jag. Nej, det har det inte. Därför att då skulle du köra ner på andra idrottsplatsen och titta. Där har kommunen hittat på väldigt mycket. Så då har vi varken omklädnadsrum eller något just nu. Ja. Men till våren 2023, när ni möter Bara igen, då kan vi förvänta oss kolgrillat, tänker jag. Det kanske vi har om vi möter Bara 2023. De har nämligen haft en obehaglig ovana att gå upp det året de ligger i samma serie som vi. Ja, det verkar inte vara någon större risk för något av lagen det här året. Jag tror inte det heller, om jag ska vara ärlig. Hur lång tid har du nu i Klågerup GIF? Jag har varit styrelseledamot sedan 1963. Och sen när? 1963 och var med i föreningen ett par tre år innan också. Varför stannar man kvar i en förening i 60 år? En bra fråga, men på något sätt så har det blivit en del av livet. En bra del, misstänker jag. Det är en bra del av livet, ja. Hur ser du på Klågerups framtid som förening? För det har hänt en del med platser att vara och så vidare. Vi ser nu lämmeltåget gå upp i klubbstugan här. Jag tror nog att det bara är så att säga, en positiv utveckling vi kan se fram emot. På vilket sätt då? Ja, dels därför att samhället växer så det kommer mer folk. Vi har väldigt stora grupper av barn. I och för sig drar vi ju minst 10 och till och med 15 år innan de är seniorer. Men och trots allt kommunen bestämt sig för att satsa lite på anläggningarna här, även om vi önskar att vi var med. Ja, vissa saker är sig lika. Klågerup vinner derby mot Bara och Göran Nilsson står i Klågerups entré och säljer Pressbyråkorv. Vill ni vara med och synas i de här sammanhangen så tycker jag ni ska vara det med ert företag. Se till att mejla oss på redd@skanesport.se så hörs vi där ni vill.